Muhammad Alihi var en troende muslim som var säker på att han var en god muslim. Att hans böner och gudsdyrkan räckte. Men han värvades av en organisation i Danmark som lyckades övertyga honom om att han måste göra mycket mer än att tro på Gud. Det tog honom flera år att inse att han värvats till politisk islam. Att han blivit islamist. De brukte ju profeten som uttalelse. Løsrevet selvfølgelig, isoleret fra alle mulige andre udtalelser. Det vidste jeg ikke dengang. Og de brugte Koran-citater, igen løsrevet eller udvalgt selektivt for at tjene deres formål. Ikke? Det vidste jeg heller ikke dengang. Men det var så virkningsfuldt for mig som ung menneske. Og jeg må indrømme, dengang jeg havde ingen kritisk sans eller skepsis, jeg synes bare, det lød så rigtigt. Ann-Sofie Roald och Pernilla Weiss insåg först efter att de hoppat av att de varit en del av en islamistisk rörelse i Sverige. Jag tänkte aldrig att jag jobbar för politisk islam. Jag tänkte att jag jobbar för islam. Va? Så det var aldrig någon som tänkte att det är en politisk projekt. Man bara tänkte att det här var... Det var så det var. Det var så islam var. Och så på den tiden så var det en slags omedvetenhet. Men så efter i eftertid så är det klart att man ser det på ett helt annat sätt. Man förstår egentligen de processerna man har varit igenom själv och också den processen som den islamiska utvecklingen har varit igenom. Det handlar inte om så kallade jihadister. De militanta extremister som alla tar avstånd från. I Sverige handlar det om de som marknadsför sig som representanter för medelvägen i islam. Och betraktas av samhället som en garant mot fundamentalism och extremism. Men vi har träffat avhoppare som säger att de har en islamistisk agenda. Han hette Leon, men fick sitt muslimska namn Mohammed när han konverterade till islam. Det började när han bara var tonåring med att han blev kär i en klasskamrat. En muslimsk flicka från Makedonien. Så gick vi sånt sett bara i symbiose samman. Det var inte svårt, det var inte problematiskt. Det var bara två människor på det riktiga stället på det riktiga tidspunkt. På det tidspunkt tänker jag ju inte över alla de konsekvenser där är i det här valet. Jag är ung, jag är förälskad och min kone är också ung och förälskad. Pernilla Weiss var 21 år gammal när hon konverterade. Men hon var inte religiös, tvärtom, hon ifrågasatte religion. Hon var samhällsengagerad och politiskt intresserad med vänstersympatier. Men så blev hon kär i en muslimsk man. Så blev det väldigt mycket att jag helt plötsligt ingick i ett socialt sammanhang där det var mycket muslimer. Så att, och de påverkade mig och mitt... Resonerande som ledde fram till min konversion byggde på att när de pratade om sin tro, när de pratade om Gud, så hade jag liksom inga motargument. Jag hade liksom ingenting att säga att jag inte trodde. Det var liksom, jag på något sätt kände mig tom i det. Va? Och de var så himla starka i sina påståenden och sin övertygelse att det blev väldigt svårt att värja sig från det där. Den man Pernilla träffade var strikt religiös och ville att hon skulle konvertera. För Mohammed var det annorlunda. Hans flickvän kom inte alls från någon strikt religiös familj. Men de var ändå emot relationen. För de ville att deras dotter skulle gifta sig med någon från samma kultur som de själva. Det fanns inget Mohammed kunde göra för att bli accepterad. Hon får så att veta att du har ett val. Enten så väljer du oss. Eller så väljer du den dräng. Väljer du den dräng så har du inte längre någon familj. Så har du inte längre något hem att komma hem till. Ikke? Hon valde Mohammed. Hon packade en väska och skrev ett avskedsbrev till sina föräldrar. Och så rymde de tillsammans. Det var ju en svår tid. Isär en svår, alltså både en svår och en lycklig tid. En mycket ambivalent tid. För min kone hade en kämpe sorg, ett kämpe savn i förhåll till alla sina älskade familjemedlemmar. Men samtidigt så fick hon också sin helt egen lille familj. Efter 2 år av isolering kom en bekant till Mohammed med ett förslag på hur de kunde lösa problemet. Mohammed kunde konvertera till islam.
så han bestämde sig för att göra ett försök. Och så var det alltså, jag blev otroligt överraskad över islam, för islam hade ju några ting att tillbyde som jag inte hade trott var möjligt. En mycket, mycket stor, dyp, filosofisk dybde som netop besvarade en massa existentiella spörsmål. Också en massa mysticism. Också en massa, ja, vad kan man säga, riter. Alltså, især det där melodiöse. Alltså, jag följde, jag bevägde mig i sådan en transcendens hver gång jag hörde det. Jag simpelthen inte förstod det. Det var närmast magiskt. Det här är ju den moské, som jag konverterade i, da jag var 18 år gammal. Och jag sad här foran imamen. Imamen han sad här på knä och jag sad här. Och där sa jag så första gång trosbekännelsen, islams trosbekännelse, att det finns ingen annan gud än Allah och Muhammed är hans sändebud. Ihdinas siratal mustaqim. Pernilla och Louise fick en helt annan ingång till islam än den andliga. På något sätt så hade jag aldrig tänkt så mycket på religion. Det var bara att det provocerade mig och sådär. Men man började lyssna på dem och den här absoluta sanningsanspråken lockade en lite grann. Och det lockade mig också det här med att det fanns en politisk dimension i det här mot väst, mot västerländsk imperialism, att muslimerna var missförstådda. Att man skulle alliera sig med den svaga gruppen på något sätt. Och det tror jag drev mig också in i det här. Och även för Ann-Sofie Roald, som hamnade i samma rörelse, var det framförallt politiska argument som lockade. Jag var ju utgångspunktet väldigt politisk. Jag hade ju ett politiskt engagemang. Så för mig så var det, alltså, det var en trosfråga, men det var ju också väldigt en slags solidaritetsfråga med den tredje världen och med muslimer. I deras organisation låg fokus på regler, förhållningssätt och krav på hur de skulle leva och uppföra sig. Om Gud pratade man knappt, säger Pernilla. Alltså från den dagen jag kom i kontakt med muslimer så hette det att islam är ett sätt att leva. Islam är inte bara en tro. Alltså tron på något sätt, vad Gud handlar om, andligheten var underordnad redan från början skulle jag säga. Det var inte liksom en andlig rörelse, utan det var en social rörelse. Och det var idén om att islam är ett heldäckande system, ett som då tar in alla livets sidor, att det ska ha med det politik, det är religion, det är alltså allt. Skillnaden mellan Mohammeds första möte med islam och Ann-Sofies och Pernillas berodde på att de kom direkt in i vad de idag kallar en islamistisk rörelse. Och där hette det att islam är ett totalt sätt att leva. Det var en ideologi med krav på hur hela samhället skulle se ut och med detaljerade föreskrifter för varje aspekt av en människas liv. När Mohammed skulle konvertera hade han råkat gå till en moské där en enskildes relation till Gud var det viktigaste. Det var en opolitisk moské. Och kvinnan han gift sig med kom från en vanlig muslimsk familj där man trodde på Gud, men där islamism var något helt främmande. Mohammed tror inte ens att det var så viktigt för familjen att han blev muslim. Att de välkomnades in i familjen igen berodde mest på att de saknade sin dotter. Han gick ju emot alla de så kallade folk där är i hans omkrets och i hans närhet som han ska bevara ansikt overfor, og som han har en eller anden form for æreskodex i forhold til. Men han valgte sin datter, og det kan jeg kun respektere ham for fuldt ud. Än visste inte hans svärföräldrar att en ny stor konflikt väntade och att de skulle förlora sin dotter igen. För även Mohammed skulle lockas in i en islamistisk organisation och börja praktisera ett islam som skrämde familjen. Men inte heller för Mohammed skulle det vara ett medvetet beslut att bli islamist. Erbjudandet han fick var att fördjupa sin tro, att bli en bättre muslim. Det började med att en gammal bekant hörde av sig. Jag har inte någon misstanke. Han är bara den god gamle vän. Så kommer jag till hans bopel och jag säger salam alaikum, och han säger alaikum salam, och vi utväxlar höfligheter och vi sätter oss. Och så sitter det två män som jag aldrig har sett för. Men det är ju min muslimska bröder, så det är min
holdning til det. Salam alaikum, og vi udveksler igen hilsning.